Välkommen till Brynäs IF, Oliver Hernström. Ja, tack, tack. Hur känns det att skriva på för Brynäs? Det känns grymt bra. Se framåt säsongen. Och vad är det som ligger bakom det här beslutet att du kommer hit till Brynäs? Nej, men mycket. Jag vet att de vill satsa hårt i år och ja, men på att gå upp direkt. Och, ja, jag vill komma till ett lag med en bra vinnarkultur och där alla pushar varandra för att bli bättre. Och du är ju hockeyfostrad i AIK och har spelat de två senaste säsongerna i Rögle BK:s organisation. Hur har din resa hit varit? Ja, precis. Jag har många år där i AIK så ja, men med hockeygymmet. Så. Sen kände jag väl att jag ville ta steget till Rögle där och fortsätta utvecklas där. Och sen nu inför den här säsongen så kände väl jag och Rögle att ja, men det bästa för min utveckling var att komma hit till Brynäs. Och hur skulle du beskriva dig själv som hockeyspelare? Ja, men ja, men ganska spelskicklig som gillar att ha pucken, men ja, vill jobba hårt åt båda hållen och vara stabil ja, men både bakåt och bidra framåt också. Och som person, vem är Oliver Tärnström? Jo, men ganska lugn person skulle jag säga. Pratar lite mest i omklädningsrummet kanske. Och du är redan på plats idag som sagt, men när går det permanenta flyttklasset till Gävle? Ja, jag vet faktiskt inte när det blir permanenta flyttklasser. Kanske i helgen redan, så ja, men jag åker väl ner på fredag och packar upp det sista där i England. Och, ja, men jag kommer tillbaka och träna på måndag. Och vad kan supporta främst av dig på isen? Vad kommer du bidra med i årets upplag av Brynäs IF? Ja, men jag kommer bidra med att alltid göra ja, det bästa jag kan och göra allt för att vi ska vinna.